Så, då ska vi se här. Ska Bebba ha hjälmen på sig, va? Hur sitter den då? Sitter den bra? Sitter den bra? Nu har hon nog trasslat sig en vända, tror jag. Så. Där. Känns det bra? Titta bakåt. Eller så. Så. Och så ska den vara i där. Det är ju för att du inte ska komma någon vart. Så. Nu är vi klara. Du vill inte cykla. Ja. Då är vi på väg. Ja. Nu är vi ute och cyklar. Ja. Nu cyklar vi till Emma och Jörgen. Ja. Woho! Woho! Går det bra, Bebbe? Mm. Är det skönt ute och cykla? Hä? Bebbe? Jag tror att pappa ångrar att vi tog cykeln i alla fall. Åh! Oh. Det här är mycket, mycket jobbigare än vad man är van vid. Eller vad man kunde tänka sig. Oh. Ja, nu har vi varit och hälsat på Emma och Jörgen och Alva och Lea hos dem. Käkat lite brunch, haft lite trevligt. Solen kom fram nu. Så nu är vi på väg hem igen. Vi har cyklat i 6-7 kilometer. God morgon, Bebbe. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj. Är du så trött, killen? Hej. Johnny. Åh. Åh, herregud. Ja, 30 minuter. Vad tror du, Bebbe? Var det skönt ute och cykla? Var det skönt? Ja. Du har ju sovit i 15 minuter. På cykeln har du sovit. Åh, gud vad törst jag är nu.